Larsson, helt klart en injektion anfallsmässigt för Helsingborg med Dahlberg inne på planen. Eriksson tar sig runt. Kommer han till inlägget? Ja, kommer inlägget, och där kommer också målet från Dahlberg. Det är 1-2. Det är reducerat. Dahlberg signalerar för sitt första mål den här säsongen. Ja, du sa det var en injektion, och det är en som har varit bra hela matchen. Adam Eriksson dribblar och tar sig fram på egen hand här, och bra inspel. Dahlberg som var inblandad i anfallet hela vägen tar sig in i en bra position också. Vilken energi det här gör Helsingborg. Ja, för det är 12 minuter kvar av ordinarie speltid, och då lägg då till ett par tre stopptidsminuter, så är det kvarten kvar att spela. Det är en ocean av möjligheter för Helsingborg.